Päron. Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. Halloj och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Sommar med fisk. Idag så ska vi laga såspäron. Det är alltså lite av en hyllning till en gammal YouTube-kanal faktiskt. För er som eventuellt är lite yngre eller som inte har varit med på YouTube särskilt länge så finns det en kanal som tyvärr de har lagt ner nu, men deras minne finns fortfarande kvar i Malvin Studios som hade en grej, eller de hade en grej de kallade för såspäron. Det var framförallt John i den trion. Så de höll på att göra lite kortfilm och allt annat. Jag kommer att länka till en video i beskrivningen där till deras video Snipermordet. Och i den videon så finns det sen en länk till där de presenterar hur man gör såspäron. Jag ber om ursäkt om det eventuellt är så att den här kökssoffan knallar. Men som sagt, nu ska vi laga såspäron. Vad är det vi behöver till det? Jo, vi behöver såklart päron. 5 stycken. Men nu ska vi köra igång. Då så. Först, innan vi drar igång, när man ska laga såspäron så måste vi ha ett päron att öva på helt enkelt. Det har vi här. Då kör vi! Aj! Det här gick ju inte alls. Kom igen. Vi försöker en gång till. Hela tiden de här päronen var hårda. Egentligen så ska det här päronet krossas. Så, vi får helt enkelt skippa det. Så att, ja. Vi får skippa det päronet helt enkelt. Men, då så. Då går vi vidare på nästa som vi ska ha. Vi ska göra ett baspäron. Det här, vad jag menar med att den är gammal, det är snabbna. Kan det ha varit... Snipemordet tror jag den som där första i det där själva såspäronreferensen först som togs upp tror jag kom 2009 eller något där, den där förklaringen kom, eller den när han själv hette dagen kom 2011 om jag inte minns helt fel. Den här skalan var kanske inte den absolut bästa och jag var inte kanske så mest van vid den. Så ska vi göra lite så här. Vi ska skära bort botten. Så, då har vi baspäronet. Här då har vi den, har vi här helt enkelt. Nu ska vi göra päronstavar och det ska vi göra av det tredje päronet. Då tar vi nästa. Då plockar vi bort botten och vi plockar bort botten. Där har vi, menar jag. Och sen ska vi försöka göra lite päronstavar av det här. Det är tanken. Så, det finns gott om päronstavar man behöver. Jag menar, det är egentligen så att man skulle kunna ha ett päron om man säger för stavar. Räcker ju till gott och väl mer än en sats såspäron. Och om ni vill göra det själv så var försiktig med kniven som sagt, för det är den här som sagt vass. Så, vi har päronstavar. Vi kan faktiskt göra så att vi kan låta den där sista vara och spara den sista här, för vi behöver inte riktigt den. Vi kommer inte behöva så mycket stavar. Och vi går vidare till nästa del som är den viktigaste i såspäron, nämligen såsen. Så tar vi en sån och vi plockar nästa päron. Vi lägger dem lite grann så flyttar de här och vi plockar bort botten och det är bara att börja pressa. Så. Nu så. Ska vi se. Och resten, de som samlar ut med, det samlar upp i sidan så ska vi pressa det sen också. Det var inte riktigt så här precis. Jag hittade inte riktigt den här där egentligen den här citruspressen ska vara egentligen till. Så att, ja. Det får gå som det går. Man får göra det bästa utav vad man har helt enkelt. Vi fortsätter klämma för att få ut så mycket päron som vi bara kan få. Så, och den här bunken. Så ja. Så har vi så mycket päron vi bara har. Ren päronsås. Och nu ska vi försöka klämma ut
så mycket det bara är möjligt. Då har vi alltså baspärret, vi har päronstavarna och vi har såsen. Det är dags att föra dem samman till såspäron. Så, då så, vi börjar sätta några små hack, tänker jag ska försöka. Nu blir det svåra här att vi ska få dit de här päronstavarna. Det är nästan lättast att ha lite, de är skav för de blir liksom lite spetsiga som man lätt kommer åt, så man kan klämma fast dem. Så att, det är ett tips om ni gör det själva, att använd de bitarna faktiskt. Så, ser vi hur det sakta börjar ramla ur, men då får, det kan vara ett tecken att det börjar bli alldeles för tungt för det här päronet. Så. Nu har vi baspäronet och vi har päronstavar. Då ska vi på med såsen. Såspäron, perfekt hur det bara rinner. Och nu har vi bara en del kvar. Vi har det sista och femte päronet för att göra såspäron. Nu kör vi fram med rivjärnet. Så. Så. Nu så. Här har vi den. Såspäronet. Det är jättefina. Vi har som sagt baspäronet. Vi har päronstavarna. Vi har såsen. Och vi har den rivna päronen. Nu är frågan. Hur smakar detta? Ja, vi tar allt. Och så lite riven päron. Ja. Så, nu så ska jag sitta och börja plocka ihop allt det här. Så att medan jag tänkte göra det så ska ni få helt enkelt ta och kolla på lite bloopers från inspelningen. Så det kommer här. Då kör vi. Aj, det här gick ju inte alls. Kom igen. Vi försöker en till. Hela frid, de här pärorna var hårda. Vad i hela frid, det här var ju inte. Här, kom igen. Nej, vad? Aj, aj, aj. Men, som sagt, det här får vara allt för Sommar med fisk för den här gången. Tryckte ni att det var spännande med såspäron så får ni jättegärna trycka på tummen upp. Och lämna en kommentar på vad vi ska göra i nästa Sommar med fisk. Och så kan ni också göra som så att ni kan också, precis i slutet av videon när ni kan trycka på mitt ansikte också om ni inte redan har prenumererat så kan ni göra det. Men så finns det också, jag kommer också där lägga en liten någonstans här på här uppe, så om vi sätter mitt ansikte här så här uppe så kommer Malmö Studios kanal att komma upp. Ni som sagt, även om de inte, jag kommer lägga upp några fler videoklipp där, men som sagt alla deras gamla guldkorn finns där och jag kommer även som sagt länka videon till en video därifrån där man tittar det jag tror efter 15 sekunder eller någonstans så kommer det upp en liten sån här. Förr i tiden när det kom upp såna här annotations i YouTube om man ser på videos och så vidare, sån här ja, pratbubblor eller något sånt där, de länkar till den här när de verkligen gör såspäron på riktigt. Som sagt, så det här är bara en hyllning till såspäron och det är verkligen att det här, för alla er som älskar päron, det här är något för er. Men ja, det får väl vara allt. Som sagt, tack för att ni tittat och ja. Adjö, adjö. Fiskespö. Hej, hej. Päron.